Hej allihopa, jag är fortfarande förkyld och jag är hemma. Där andra dagen jag är hemma från skolan för att komma på bättringsvägar och bli av med den här jävla förkylningen. Ja, kanske inte så kul att höra min dag, men jag sov till ungefär 12:30, sen gick jag upp. Satt och kollade på tv, pratade med Ylva. Sen har jag inte gjort så jävla mycket mer. Sen så började jag med ordning. För att jag ska gå ner till affären och handla och centrum och så. Ja, sen har jag inte gjort någonting. Jo, det är en sak jag vill ta upp. Det här med musikstilen. Det är så jävla mycket snack om man är emo, fjortis eller vad fan man kallar sig. Jag kan säga att jag lyssnar på en hel del rock. Bara för att jag inte ser ut som ett emo så betyder det inte att jag inte kan lyssna på rock eller punk. För det gör jag faktiskt. Oavsett vad ni än tror. Men jag älskar faktiskt vissa band som är ganska populära. Jag kan ta några exempel. Slipknot. Sum 41. Sen tycker jag om vissa låtar från Simple Plan. Vad är det mer? Yellow Card är också ganska bra. Jo, men det är väl några av de låtarna. Där var det bara några exempel. Men jag tycker även om house. Typ hiphop och sånt. Så jag är ganska blandad musikstil. Och musiksmak. Jo, men jag tog upp en fråga förut i bloggen för ett tag sedan. Och det var om ni tycker musikstilen beskriver ens personlighet. Och ja, ni som vill svara på den kan ju skriva en kommentar och svara på vad ni tycker om det. Ja, sen var det inte så mycket mer. Ja, men jag uppdaterar bloggen senare. Puss hej.